Välkommen till den här lektionen i svenska som andraspråk. Jag kommer att lära dig nya ord som handlar om naturen och livet på landet. Häng med! Det här är en stor sjö. Vattnet i sjön har frusit till is. Man kan gå på isen, man kan hoppa på isen. Det går inte sönder. Det har varit väldigt kallt. På natten var det -15 och -20 grader. Så isen är väldigt tjock. Jag kan gå hela vägen runt sjön. Och isen är jättebra. Men man måste alltid vara försiktig. Så ge inte dig ut på isen om du är osäker på hur tjock isen är. Det här är något som kallas för vass. Vassen växer i vattnet och vid stranden. Här finns det ganska mycket vass. Det här är en grusväg. Man brukar ha grusvägar ute på landet. Grusvägar är inte asfalterade och de är väldigt smala. Så det kan vara jobbigt att köra på en sådan väg. Man kan få möta en annan bil. Och då är det lite svårt att köra förbi varandra. Det här är ett stort fält. Man brukar odla gräs, alltså foder till olika djur, till exempel kor eller hästar. Det kan också kallas för en åker. Ett fält eller en åker. Det här är en stor tall. En tall. Tallen är ett barrträd. Den har alltså barr. Den har inte blad. Och barren, de faller inte på hösten på samma sätt som lövträd tappar sina löv. Barrträd tappar inte sina barr. Barrträd har också kottar. Det här är en tallkotte. Det här är ett barrträd som kallas för en en. En en. Enen har inte kottar. Den har små bär. Många svenskar älskar att vara ute i naturen. Bara sitta och titta på sjön. Det är supermysigt. Och vad är det? Det här är en stolpe. En stolpe håller elledningar. Här har vi några nypon. Nypon, det här är en nyponbuske. En nyponbuske. Det här är en hästhage. Där brukar man ha hästar. Det här är ett staket och hästarna har vi där borta, lite längre bort. De är ute och andas frisk luft. Det här är en liten bäck. En bäck är alltså ett litet vattendrag. En bäck kan vara 1, 2, 3 meter bred. Vattnet i den här bäcken har också frusit till is, vilket är ganska ovanligt. Det brukar aldrig frysa här. Här kan man se att vattnet rinner under isen. Det här trädet kallas för en tuja. Tuja är också ett barrträd. Tujan är alltså också grön på vintern. Här har vi bikupor. En bikupa, 2 bikupor, 3 bikupor. En bikupa är ett hus för bin. De här bina som bor här övervintrar i huset. De sover just nu. Shh. Det här är en träkoja eller en koja. En koja är ett litet trähus som barn brukar bygga för att leka i. Och det här är ett dike. Det rinner lite vatten här i diket. Det här är en gran som också är ett barrträd. Det här är en ganska stor gran. Ingen kan ta hem den för att dekorera till julen. Här har vi en björk. En björk
är ett lövträd och det typiska för björken är vit bark. Vit bark. Det som växer här på stammen kallas för lav. En lav. Det är ingen växt. Lavar är en symbios mellan alg och svamp. Och här ser vi att traktorn har jobbat. Traktorn har plogat vägen och samlat all snö i en snöhög. Titta vilken fin solnedgång vi har här på landet. Solen håller på att gå ner just nu. Snart blir det mörkt igen. Titta vilken vacker himmel. Det är solnedgång och solen har målat himlen i gul och rosa. Det är lugnt och fridfullt här ute på landet och jag hoppas att du har haft nytta av den här lektionen och kom ihåg att följa mig för mer svenska.